ser du han. Så här. Och då ska han gå hit. Ja. Och så tänkte jag att han, vad tror du är bäst? Alltså om man kan hålla det, om man håller det så här. Det är tillräckligt. Han håller ut. Han kan göra det? Ja. Han kan köra så här? Ja. Kommer det? Okej. Ja, det är bra. Då testar vi ett tag. Vi ska bara annonsera det här. Okej allihopa, vi ska skjuta ett testskott snart. Så ni är medvetna om det. Det kommer smälla till högt. Skjuter då. Så håller du... Bit då. Vi låtsas som att det är här. De kommer ju stå där. Ställer du dig ungefär så här. Så gör du som Göran säger nu. Precis. Okej, alla beredda. Snart smäller det. Jonas, Ja. spela in. Vänta. Vi väntar. Han ska spela in ljudet. Han vill ta ljud medan när du skjuter. Vi väntar. Sorry, jag tänkte på det där. Tänk på det där. Får du ju för sig en massa vattenfall. Den höga är ju lite. Står det där? Jag vet hur det låter. Den är lite, ligger precis. Okej, det går. Okej. Där är det. Okej, vi är redo. Du kan skjuta. Tystnad!